I den här luckan tänkte jag svara på frågan, vilken är bibliotekets tråkigaste bok? Det är ju faktiskt så att det som är tråkigt för den ene kan ju vara jätteintressant för den andra. Här har vi faktiskt en bok som har blivit väldigt, väldigt utlånad, som jag tycker ser lite tråkig ut. Det är Stickning och virkning för vänsterhänta. Jag trodde att man bara kunde vika, vända på de där pinnarna. Jag tycker att det egentligen är värre med böcker som försöker att luras lite med ett fräckt omslag så att man ska tänka, aha, det här kan ju vara något. Och så är innehållet något helt annorlunda. Så den här boken om att sy byxor tycker jag tänjer lite grann som på gränsen på hur mycket man egentligen får försöka skoja till det med en bok om att sy byxor. Ah, ja, det är bara en smaksak. Jag har plockat ut faktiskt en personlig favorit i tråkigaste bok på biblioteket. Jag tror att det är svårt att hålla sig vaken genom kommunallagen från 1992. Det var nämligen så att då den här boken kom ut 1997 så hade den redan felaktigheter i sig. Man fick ändra lite grann. Sen tror jag att det kom en ny kommunallag 1998 så att väldigt begränsad tid i strålkastarljuset kan man kanske säga om den här boken. Men det här är kanske något för någon, eller?